Ja, vi säger grattis till Rickard Skoglund. Tack, tack. Kändes det där? Nej, men det kändes bra. Hon kändes bra hela vägen. Så det var kul att hon fungerade. Ja, men hon såg väldigt morsk ut när du klev fram utvändigt ledare. Ja, nej, men det är en bra häst. Hon har ju vunnit på väldigt bra tider tidigare förra året. Där, så att sen att det har krånglat så finns... Kapaciteten har ju funnits där hela tiden. Så att jag tyckte jag hade väldigt bra chans på förhand. Så att det kändes bra. Fick du något medskick om vilken form hon hade när du åkte ut? Ja, men hon är enligt Persson har tränat bra och jag körde också kvalloppet med henne. Hon kändes bra då också. Ännu bättre idag. Så att vi var en optimistiska allihopa. Det var bara att vi skulle försöka hålla henne i trav hela vägen. Men styrkan har hon är ju vältränad, så att det var det minsta problemet. På vilket sätt kan hon vara svår att hålla i trav? Nej, men hon, ja, jag vet inte. Jag har ju kört någon gång så då var nära att rulla över för mig också där på Färjestad när hon var själv. Och sen var det väl någon i somras där det är lite annorlunda banor och kanske vad det var nu. Så att jag vet inte riktigt. Men hon har ju, de gånger hon har galopperat har hon ju också varit med i striden. Så att det är inte det som var det problemet. Hur upplevde du sista biten? Nej, jag tog det lite försiktigt. Jag tyckte jag hade slagit Magnus redan 700-800 kvar där. Men jag ville liksom inte ta ut någonting i förskott. Och jag ville inte vinna med för mycket heller. Jag ville inte att hon skulle vara för själv om man säger så. Stort grattis, Rickard. Stort tack.